Dobar dan! Det betyder god dag på kroatiska. Det är dags för er att lära er lite grann. Lika bra om ni ändå ska sitta och titta på den här jävla vloggen. Klockan är strax innan 7 och min ensamma resa börjar nu. Nu. Jag sa hej då till alla igår. Mamma och de ska tillbaka till Bosnien och ta sig den vägen. Och jag ska söder om Kroatien till en ö som heter Brač. Till ett magiskt hotell som jag har bokat på stranden. Nu ska vi se om bussen har kommit. Och jag hoppas att det finns AC på den här jävla bussen. Man vet aldrig, man ska aldrig hoppas för mycket när du kommer till AC i det här landet. Nu börjar min resa själv. Jag ska åka buss till Zagreb i 2 timmar. För att sen ta mig till flygplatsen där och sen flyga till Split. Det var den enklaste vägen. Jag kunde ha tagit buss hela vägen, men då skulle jag sitta på den jävla bussen i 9,5 jävla timme. Så vi hörs snart. När jag sitter så här så ser jag ut att vara naken, men det är jag inte. Och mitt bryn är helt åt helvete. Skitsamma. Oh my god, att jag ens trodde i 10% att det skulle finnas AC på den här jävla bussen. Jag borde veta bättre, stupidass. Hade du tagit och vridit om mig som en trasa så hade du fått ut 4 liter vatten från en armhåla. Men bussresan gick bra annars, luktar lite lök och alla svettas, men det är sånt man får räkna med här. Nu är jag på flygplatsen, alltså den här jävla taxin. Jag skulle ta en annan taxi först som sa att det kostade 15 euro för samma tid. Men han var liksom inte längst fram i den här taxislingen. Så då står det en kroat och skriker på mig där fram och säger att jag måste ta första taxin. Och så går jag fram dit och så står de typ 3 kroater som dricker kaffe. Och jag bara, jag ska till flygplatsen, vad tar du? Han bara, 40 euro. Jag bara, alltså jag orkade verkligen inte bråka, jag orkade verkligen inte. För jag känner att man får en utskällning här, alltså du får en utskällning, de bryr sig inte. Och jag orkar inte stå upp mot 3 män. Så jag hoppar in i den här jävla taxin, höll käften och gav honom 40 euro. Men nu är jag här i alla fall, jag har inte ätit någonting. Det här är min frukost. Vad trodde ni annars att jag skulle äta? Det är klart som fan jag äter bröd med pastetta. Klockan är 10 och mitt flyg går vid 12. Så jag ska äta upp det här och sen ska jag röra mig inåt och kunna andas. Alltså jag har varit stressad sen i morse, känns det som. Sen typ 06. Oh my god. Jag är äntligen framme. Jag har så ont i min axel. Jag har burit som oh, jag har bränt mig också. Ja, oh, lite. Oh, jag har rest i 12 timmar nästan i samma land. Helvete. Jag kom precis till det här resortet som jag bokat. Det heter Waterman Resorts. Alltså jag ska inte döma för tidigt, men jag tycker det var lite falsk marknadsföring. Jag fattar typ inte, det är ett resort med massa andra hotell. Alltså det är som en hel by typ. Och jag fattar ingenting. Jag gick in till en reception som inte ens hette det här, som det här hotellet heter. Alltså jag fattar ingenting. Och det är liksom inte ett hotell. Alltså det är som små lägenhet. Alltså jag kan inte förklara. Jag vet inte. Jag ska promenera ut ikväll och se om jag ska ta mig till Rivan, kallas det här. Alltså jag nämner sig så på svenska. Rivan. Alltså hamnen. Där alla restauranger och allting är. Och det ska tydligen vara 10 minuter bort. Sen kanske han har ljugit. Det kanske är jättelångt. Och det var inte billigt heller. 13 000 typ för 4 dagar. All inclusive är det ju. Men det, all inclusive brukar fan vara skit. Jag hoppas bara inte att det här är något jättedåligt. Jag bara blir missnöjd. I och med att jag själv så känns det liksom, vad fan tog jag ett resort för? Jag har ju alltid sagt att jag gillar små hotell med lite rum och lite människor. Varför gjorde jag det? Jag vet inte ens själv varför. Men det var någon som tipsade. Okej. Medan jag surar så kan ni få se mitt lilla rum i alla fall. It's cute. The bed. The sofa or something.
Och sen toaletten där. Fräscht. Men vad fan. Oj. Alltså jag ska inte ljuga, jag är besviken. Fan. Jag måste ringa min pojkvän. Det är klockan, men jag har redan vaknat. Jag ska visa min största flex. Att jag kan smörja in min rygg helt själv. Jag är så vig. Kolla nu, men jag måste ta med så att ni ser. Jag har smort in hela kroppen, men då är det många som inte kommer åt den här delen på ryggen. Kolla här nu. Jag kan nå mina händer här bak, så att jag kommer verkligen åt hela ytan. Kolla! Och sen under bandet här. Så. Jag tror inte jag kan på det här hållet dock. Då är jag jävligt stel, då är jag inte vig. Så kan jag. Men inte såhär. Det är en jävla bra flex, hörni. Att kunna smörja in ryggen helt jävla själv. Och vi tjejer måste också tänka på att smörja in the side boob, för där bränner jag mig alltid. Jag jag är med den här poolen nu jag är med den här poolen nu och det är bara massa barn med simglasögon som springer runt och hoppar och gör bomben. Och alltså, vad är det för jävla familjehotell jag har hamnat på? Ni som tipsade om det här jävla hotellet till mig på Instagram och Snapchat kan dra åt helvete! Här är stranden som är precis utanför hotellet. Vårt hotell är precis här bakom. Och här är stranden. Alltså det ser ut som vilken strand i Kroatien som helst. De sa dock att det skulle vara sand. Och det är en fet jävla lögn. Det är inte sand någonstans här. Där framme är det rutschkanor. Jag sa ju det. Barnhotell. Jag trodde ändå att jag hade bokat något fridfullt och liksom härligt. Så man kan hänga på hotellet och behöver inte röra sig. Nej. Det är... Jag har fått allt förutom det. Jag har fått raka motsatsen. Det här är ju roligt dock. Det skulle jag kunna tänka mig göra själv. Det finns en annan strand som heter Punta Beach som bara är några minuter bort. Så jag tänker att jag går dit och kollar hur det ser ut. Ändå kul att upptäcka lite olika stränder. Jag har inte så många dagar kvar här, så jag ska försöka... Oh, Lulu Bernie Club! Nej men fy fan vad roligt! Det här ljudet som ni hör nu. Det är det bästa ljudet som finns i hela världen. Då vet man att man är i Kroatien. Nu kommer så många av er bara, det finns i andra länder också. Jag är från Grekland, det finns... Ja, jag fattar. Helvete. Nu har jag kommit hit. Där är restaurang som jag tänker att jag ska luncha på sen. Det är Punta-restaurangen. Jag tänker om jag ska... Jag ska kika lite hur det ser ut. Jag ska kika lite hur det ser ut, men jag funderar på om jag ska lägga mig typ där. Jag tänkte att jag kan ligga här, för det är väldigt tomt. Men det är rena döden att ligga sig här och försöka gå ut och bada där. Jag orkar inte. Alltså jag kommer en dag i mitt, dö en dag i mitt liv, men det är fan inte idag. Katastrof. Katastrof. Här! Här kan jag lägga mig. Jättelugnt och skönt. Jag tänker att det här blir fan vad bra. För fan vad bra. Det är omöjligt att gå ner i det där vattnet och få det att se graciöst ut samtidigt. Såg ni han gubben som gick förbi? Han gick först förbi en gång, sen gick förbi en gång igen. Jävla livsnjutare. Så jävla skön. Riktig balkan, riktig farsa. Kaggen är här ute liksom. Jag ska till stan, eller stan och stan. Jag vet inte ens vad det är som är här borta, men det här är min outfit i alla fall. Jag tycker den är jättegullig. Det här halsbandet köpte jag på Zara i Sverige och jag vill, alltså jag har tagit med mig det på varenda resa för jag visste att jag kommer få med det någonstans. Man kan ju inte ha sånt här i Sverige för det passar ju inte, men här är det perfekt. Kolla! Lilla snäckisen. Och sen då har jag en topp och en kjol, en vit kjol. Den är jätteskrynklig, skitsamma. Och sen har jag matchat det med ett bälte som jag köpte i, vart fan köpte jag den?
i Marbella tror jag. Och sen var det mina glasögon så här. Så. Och så. Så här tänkte jag. Och sen har jag fått en så här jävla fult all inclusive armband som förstör hela outfiten. Blått. Kunde inte valt ett vitt eller beige. Blått, nej, det är blå. Alltså jag har bara gått några meter hemifrån och det hände så mycket random grejer. Det var en kvinna som typ föll av trottoaren, det såg ut som att hon bröt benet. Jag har sett några pojkar spela fotboll, det var jättemysigt. Och just det, jag glömde berätta det viktigaste. Jag har ju, alltså jag har verkligen cravat crepes i så många dagar. För jag vet att det finns bra crepes i Kroatien, men jag hittade inte the one vid mormor och farmor. Tror ni fan inte det finns press, alltså 2 meter utanför min dörr. 2 meter. Det är klart som fan jag ska äta det på vägen hem sen. Men nu tror jag att vi verkar komma in till stan typ. Nämen, kolla här då. Alltså han är överallt. Det är väldigt, väldigt öppet och mysigt här. Man kan gå hela vägen och bara fortsätta dit. Vi ska göra det och se vad som finns. Men det var en jättemysig restaurang där och solnedgången är på den sidan så jag kommer nog inte se så mycket ikväll. Men det är väldigt, väldigt orange och fint. Mycket finare än vad ni kan se i kameran. Så någon kväll ska jag hitta en utsiktsplats tänker jag och sätta mig där och glo. Jag fucking dör, det var mysigt. Hela den gången där är bara massa restauranger och fick. Vi ska dit, oh my god. Alltså det där har jag letat efter. Det var därför jag ville komma hit. Jag valde en jättegullig restaurang precis vid vattnet. Det har varit en jättefin solnedgång. Jag kom lite för sent så jag missade den. Men det är alltid så pinsamt. Alltså jag känner det när jag ska äta själv. Och de bara, är ni fler? Jag bara, nej det är bara jag. De bara, okej. Och sen känns det som att jag sitter här själv. Och det ser ut som att jag är på en dejt där dejten inte dyker upp. Så känns det. En sak som jag hatar, det är inte bara i Kroatien, det är andra länder också. Det är när man går in i en klädbutik eller vilken butik som helst egentligen och så ställer de sig upp och glor och andas dig i nacken. De står en halv centimeter ifrån dig och glor så här. Jag kommer säga till om jag behöver hjälp, fucking sit. Oh my god, jag blir så stressad och jag vill inte ha någonting. För du vet när jag rör mig, då står hon bakom mig och tittar och rör sig efter mig. Jag bara, men fan, jag har hittat någonting. Vad tror ni att jag har hittat? Vad tror ni att jag har hittat? En ledtråd. Det börjar på G och slutar på uldet. Vi reklamerar inte där vi. Ochema. Jag kommer aldrig växa ifrån guldet. Det är så jävla bra. Nu är jag hemma. Alltså vilken bra dag har det här inte varit. Jag ska jobba lite grann det sista. Så att jag slipper gå upp tidigt imorgon bitti. För det här måste jag fixa. Och jag tänker att jag ska kolla lite på OS. Alltså sänds det nu så här sent? Alltså kanalen är ju framme men kommer någon liksom sporta nu eller? Men gud kolla, det är min pappa på tv ju. De är så jävla lika. Det är helt sjukt. Hör ni det här?
Det är fest här nere. Och sån kärring som jag är. Så frågar jag mig själv. Kommer jag somna? Förmodligen inte. Håll käft! Sänk för i helvete! Antingen så ligger man hemma och klagar. Eller så är man med och festar. Och ikväll är jag hemma och klagar. Vi ses i nästa vlogg. Puss och kram. Lakonoch. För er som inte vet så betyder det godnatt på kroatiska. Hejdå.